Näs, duk. Haha, näs. Ja. Hur har du hittat det där? Jag ser inte på mina egna filmer. Jag bara blickar framåt. Vad menar du? Alltid när man ser kändisar i så här intervjuer, du vet så här Skarsgårds, ja. Det är så här riktiga jävla filmgubbar. Ja. Alla ser intervjuer så här, jag ser inte på mina egna grejer. Jag är för cool för det. Är du så cool också eller? Ja. Sån är jag. Ser inte på mina grejer. Du gjorde ju för fan. Vet vilket klipp jag tänker på? Den lilla lilla Hampus som går runt i sitt rum och visar sin trollerilåda. Åh nej. Där i på Nyhetsmorgon va? Fan. Oj. Det är kul för exakt så där började du också dina YouTube-klipp i början. Kommer du ihåg det? Ja, men dina det första YouTube-klipp, då skulle du också göra det där in. Var det för att du, var det din grej att göra så? Jag vågade inte ha en start. Nej. Förstår du vad jag menar? Ja. Vad hade du typ? Ja, men jag skrek väl. Hej! Tja! Hej! Hej på er allihopa! Vad var det här? 12? Det kan ha varit 14 i alla fall måste jag vara. Okej, okay, ja. Rimligt. 14, 15. Vi ser vad du säger då. Ja, gud, jag här! Det jag samlar på mig under åren. Allt från kortlekar till små bollar. Och de ska få skratta, de ska få svara på mina frågor och sånt här. Det ska inte bara vara att de sitter där. Vem har dött? Varför är jag så ledsen? De ska få skratta, de ska få svara på mina frågor och sånt här. Det ska inte bara. Det var väl en fin liten intervju, men varför var jag så jävla ledsen? Kunde jag inte bara säga, ja men shit fan vad kul, jag skulle vilja göra det här och det här, det hade varit kul. De ska få skratta, de ska. Man har inte lärt sig karisma när man är 14. Jag skulle vilja ha en egen show och leva på det här i framtiden. Nej men jag tycker inte du ska se tillbaks på det som något negativt, Hampus. Eller hur? Jag köpte mig själv lite filmkräm också när jag höll på. Jag kommer ihåg när jag upptäckte knepet med tandkräm. Jaha. Det var så jävla grymt. Alltså du vet när man har finnar, man kan sätta tandkräm. Men det hjälper inte. Jo, det gör det ju inte. Det gör det visst. Alltså om du har en finne som är så här sketgod, då sätter du på lite tandkräm på natten och då så dör den för den blir så uttorkad. Och då försvinner all talg ur den. Det här stämmer ju inte. Jo, det stämmer visst. Och hudterapeuten kommer så här: nej, du skadar dina porer och ditt glow så du måste ha en superdyr kräm. Vad är det som är kul med att titta på en själv? Kan du titta på mig om du vill? Jag vet inte riktigt vad vi har på mig. Vi har ju en av de första gångerna jag var på riktig tv kan man väl säga. Jaha, ja. Vad är det då? Idol. Va? Har du varit med Idol? Nej, jag gick på gymnasiet här. Jag höll på med YouTube. Och jag fick en fråga. Det var då att vi skulle göra ett boyband tribute till Take That. Fet inspelning, alla är där. Gustav Fridolin är där, Johan Glans. Det var Eiffel. Ja, och jag. Vi ska räkna. Hur många gånger ser vi Manfred? Och jag tänker att tittarna ska få vara med. Så att vi ska inte avslöja hur många gånger jag är med förrän liksom efter videon är släppt. Och så kommer jag hänga ner i kommentarerna med er sen. Så kör vi lite tävling. Vem hittar flest Manfred? Får jag gissa? Du ska vara med och gissa. Det är ju men liksom gud, okej. Letar efter mig? Nej, det var Glans. Du får inte pausa. Okay. Det är ju hela liksom, utmaningen. Markoolio. Fridolin! Fridde! Orsam! Men vart är du? Va? Ja, va? Jag lovar att jag var där. Jag har varit på platsen. Har du inte sett mig än? Jag har varit med. Nej. Jo. Klara. Tapes. Vad bra att du ser alla andra. På riktigt såg du inte mig. Men har du varit med? Ja. Men alltså det har ju gått liksom. Klara. Gustav. Nu skojar du väl. Nej, har du varit med? Men jag satt ju bredvid Klara. Nej. Men hur kunde du inte se mig? Fan grym du är. Men. Nej men det var du bra. Du ser mig ju inte ens klippet. Gå tillbaks då. Nej. Där. Ja men så det var det. Men det var ett fint klipp. Coolt att få till frågan. Ja, verkligen. Ja. Jag var så imponerad av Per med hos. Han sprang runt där och var såhär regissör. Lite hård. Men det gillade jag. Det var liksom lite tryck i honom. Det gillar jag. Så kan det vara. Har du spelat vårat spel något på sistone? Åh, du. Det går så jävla bra. Jag har nytt rekord. Nej. 1-3. Skojar du? 1-3. Det har ju vårat Flary-spel som man bara kan spela via länken som vi även lägger här i beskrivningen. Ja, det är ju då ett Flary. Det blir samma. Ja, det är ju det. Precis. Vill du veta en sak? Nej. Jag har blivit så mycket bättre sen sist också. Du kommer ihåg hur jag strugglade med ens på 800 poäng. Ja. Nu får jag det varje gång. Är det så? 800 poäng. Det är ju gränsen för att så här, om man når 800 poäng i det här spelet, ja. Vad händer då? Ja, men då kan man vinna AirPods Pro, ja. Rulla en talkshow merch. Merch. Man kan få vara med i bilen, ja, i ett FaceTime-samtal, i ett avsnitt. Om man når 800 poäng så får man ju en jäkla massa coins också. Som man kan handla eller få rabattkuponger för. Vi har liksom lilla EET-bilen som åker runt. Ja, ni har ju säkert sett det tidigare klippet, men alltså. Det är så fränt! Länk i beskrivningen, tryck på den länken, för man, det är viktigt att ni går via den länken. Annars så funkar inte det här. Ja, ni måste hitta vårt spel. Och då kommer man till, vad heter det, App Store och Google Play och allting. Så länken i beskrivningen. Det låter ju som en superbra idé, men har du varit med i något mer tv-program vi kan reagera på, eller? Det är ju roligt att se när du var liten också. Kan vi inte ta någonting som inte är så ångestframkallande? Hur har du hittat det där? Hur har du hittat det där? Nej, vart finns det där? Put your hands at your side. Vilken jävla Hollywoodare, va? Put your hands to your side.
Det var lite fränt faktiskt. Vad kände du när du stod där på röda mattan på Kids Choice Awards och delade ut pris till mig som vann priset? Det är så jävla sjukt att du vann den gången. Jag var ju där för Sveriges räkning och var svenska programledaren. Och det var så jävla coolt, jag fick se Snoop Dogg Dogg och Wiz Khalifa eller DeGeneres. Och det finns alltså ett paparazzi-klipp på dig. Men det sjuka är att någon har ju då i USA, en amerikansk paparazzi, filmat det här och tänkt, wow, det här ska jag klippa ut. Ladda upp på YouTube och skriva Hampus Hedström, Swedish. Hur sjukt är inte det? Fan vilken besvikelse när han insåg, fan vi fick 2000 visningar. Hampus Hedström är bara 17 år, men har redan lyckats bli svensk mästare i något ovanliga tävlingsformer. Komisk magi. Nej, men man ville väl synas. Det var väl uppmärksamhet man vill ha. Och så testade man dans och sång och allt möjligt. Men till slut så blev det trolleri för att första tricket var med en... näsduk. Haha, näs. Ja. Nej, men man, det var ganska gulligt. Det var en liten röd näs. Ja, det är inte fortfarande riktigt lärt dig det här med att... trolla. Men det här var ju typ samtidigt som jag var på Idolgrejen. Då var du på nationell tv. Jag satt i Värmlandsnytt. Jo, men du hade ju vunnit SM i komisk magi. Jag var den enda som tävlar också. Vill du köra något nu för oss, eller? Okej, alla där ute som tittar här nu. Nu ska ni göra exakt som jag samtidigt. Och ni får inte spola tillbaka klippet. Ja, just det. Fram med händerna. Håll dem så. Och så håller ni tummarna uppåt. Och så håller ni tummarna neråt sen. Och så korsar ni händerna. Och så stänger ni dem. Så där, du ska göra samma sak. Okay, ja. Så, och så vrider du. Men fan, shit. Mitt i mitt trollerinummer. Så. Men tjush! Så, och så har ni tummarna neråt. Och så gör ni samma sak som mig. 1, 2, 3, boom. Ja, den är bra. Jag kom på en ännu bättre nu. Vadå? Jag kom på ett annat. Fan, det finns så mycket gamla Hampus-grejer. Titta här nu. Jag fyllde 6 år. Nej, men alltså, du driver med det. Hur har du... Och höll på med dig 6 ytterligare år. Så då fick jag bland annat den här i premie. Idag så har jag precis börjat gymnasiet. Vad kan jag vara där? 11? Ja. Men jag är alltså där, vadå? 16? 15, 16 ska jag vara där. Alltså då. Folk som börjar gymnasiet nu, de har ju skägg. Ja, de har skägg och bil och barn. Jag vet vad jag vill göra i framtiden, så snart kanske ni ser mig i Vegas. Kan du dö? När ska du till Vegas och köra? Och så den här jävla smagg... Så här. Snart kanske ni ser mig i Vegas. Snart kanske ni ser mig i Vegas. Ingenting här. Ingenting här. Nej, jag skojar med dig. Men sno skämt mer, va? Sno skämten! Nej, men för fan, vem fan har kommit på det? Det är inte jag! Du snor ju grejer från andra människor bara. Det var det där du vann. Manfred. Varför är du så missnöjd? Hur kan du intvångs när du säger det själv? Men jag började med YouTube när jag var 12. Tja! Hej! Hej på er allihopa! Ska vi se på något? Vad ska vi se på då? Jag vet inte, någonting med dig. Har jag varit med genom er? Det har vi här. Kommer du ihåg det här? Du var med i en SVT-serie för... Det var du fick skådespela mot Ellen Bergström. Ja. Är du med då? Ja, men jag vet inte om jag vill se det här. Men nu är det ju du som gör. Vad var det du sa? Jag har ju växt upp med mig själv. Ja, men okej, vi tittar då. Vad var det här för någonting? Vad var grejen? Ellen Bergström och William Spets hade en tv-serie. Jag ska dejta Ellen. Och jag spelar en 15-årig kille och hon spelar en 25-årig kvinna. Vi hade träffats på en fest dagen innan och vi var fulla och hon visste inte min ålder. Wow. Är du redo nu? Det är så sexigt här, titta nu. Okej, jag förstår dig nu. Jag förstår. Hur är läget? Bara bra. Alltså, jag har tänkt på det hela dagen. Vi kan spola fram lite. Okej, so this game is really awesome. I think it's time for people to like 25. Du sa att du var 19. Det här är inte så kast. Men det första du har gjort och det här är inte... Alltså du spelar ju i alla fall rätt känslor. Ja, men vad fan. Nej, fan nu gnäller du. Det här är inte så hemskt. När vi ändå pratar om våra skådis skills nu då. Så har vi ju faktiskt även det vi gjorde i somras. Snorkråkan SVT. Öj du, vi är vid 7-Eleven. Du kan väl använda våra Flary Coins till att gå och köpa en kaffe eller någonting på 7-Eleven. Om man spelar våra spel. Då kan man ju få i coins som man kan handla grejer för. Det är rätt. Hur länge fortsätter tävlingen? Det är 15 april. Vad ska du ha då? Ja, men kolla i appen vad man kan få. Ja, ska det vara en kopp kaffe för 10 kronor istället för 28? Fan vad trevligt, via vårt spel. Alltså det är ju fan otroligt. Alltså det är så jävla fränt att vi har det lilla spelet. Ska vi köra lite snokrockan här nu då? Okej, vi kollar då. Är du med? Ja. Slutpaus. Visst är det fränt? Det är en bra slutpaus. Ja, men det är liksom, ni ser ju ganska tungt. Fetaste scenen som någonsin har spelats in. Ni gör idag kommer eka ut. I oändligheten. Ja, det är så bra! Alltså, det är min enda ångest över den här sommaren. Hur mycket vi slog Oscar, menar du? Jag tycker vi är ganska bra på att slå varandra. Du och jag, ja. Jag såg faktiskt på Slap Fighting Competition häromdagen. Vad är det? Mad Max! Och då tuppar jag honom av det. Jag tar inte ens så hård med.
Tuppan av? Ja, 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 de gör det. Det är så man vinner, när man får den andra att tuppa av. Men det här är ju inte en, det här är sjukt. Vi kör då. Aha. Okej, okay, igen. Ah, fan. Vadå, igen? Mer. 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 Nej, men nu tycker jag bara att det är nice. Vart var vi? Jag har aldrig sett Hampus så här rädd någonsin i hela mitt liv. Det är en hemmagjord potatiskanon. De hade skjutit ner en docka med den och så bara flög all världens väg. Huvudet flög av? Ja. Det var det du hade ångest för. Det såg inte lika coolt ut på film som, nej, som det kändes. Som jag var rädd. Åh! Bara för kontext här. Det här är alltså då en potatiskanon som är laddad med chokladpudding som ska då se ut som bajs. Men vet du vad det äckliga är? Nej. Jag satt bredvid. Jag fick väldigt mycket bajs i ansiktet. Skulda man. Har vi någon sån här kul förarfråga? Ja, det har vi. Mm. Alla som är medlemmar som förare, de får ställa frågor för varje avsnitt. Och den här veckan är Ella West faktiskt som har frågat. Vem skulle ni vilja byta liv med för en dag? Mm. Jag hade velat varit något jävligt spännande. Sånt där som man ville, hade velat ha upplevt liksom. Steve-O. Aldrig, jag, är du dum eller? Jag hade velat ha hans mod. Förstå smärtan du skulle få uppleva. Ja, men sen går jag tillbaka till mig igen. Ja, men du skulle få uppleva så här, få en tjur som biter dig. Hade det varit någon sån här typ dunderkänd kändis i USA? DiCaprio hade bytt med. Jag hade bytt med DiCaprio. Mm. Och så skulle jag vilja gå ut och äta middag på stan och se vad som händer. När vi går ut och äter middag på stan, nu kommer det fram folk och frågar om du är DiCaprio. Alltså det händer ju redan. Det är ju så sorgligt, Hampus, när jag fick notisen att Malou lägger ner. Nej, har du tagit fram det? Och du har varit med om en väldigt konstig anledning. Och du har ju pratat om, nej, ost i det här programmet flera gånger i Rundade Talkshow. Du sa senast för några veckor sedan att, så här, att, men att du äter en fin ost i veckan. Är det så? Vad gör du av med månaden för mat? Vet du det överhuvudtaget? För mat? Ja, 2-5 kanske. Mm. Det är rätt lite. Käka mycket nudlar. Ja. Det är liksom, det är nudlar och rish. Det är liksom, det är ingenting mitt emellan. Det är liksom... Vad är det för snobbighet jag känner? Varför vill du nämna att det är nudlar eller rish? Jag drar ju ett jävla skämt här. För så här, den här settingen var det stelaste jag någonsin har gjort. Vi skulle prata om unga människors privatekonomi. Och alla säger, ja så här. Och så säger jag så här typ, ja men jag köper dyra ostar. Och så här, varför då? Jag bara, nej, det var ett skämt. Typ där då, det är såhär, alltså skämt, det gick inte skämt fram. Skämt landar ju inte hos Malou, nej. Nej, men det var ju, det funkar inte. Jag gjorde fel där. Ja. Jag ska inte sätta mig i Malou och skämta. Och med det så säger vi tack för idag. Ja, tack för idag. Glöm inte att trycka på länken och spela vårt spel i beskrivningen. Brum! Brum, brum! Fick en impression av dryg. Jag vet inte varför. Jaha, nej!